Så där, då ska jag lösa den här med symbolhanterande verktyg. Och jag börjar med att välja då CAS-läget och trycka här för att skriva förenkla. Och nu blir det jätteliten text, så jag trycker på hamburgaren här för att förstora upp det. Så där. Och jag skriver FUR för förenkla. Och så står det förenkla med funktion. Ska vi se vad som vi får skriva där. Parentes här då 10 stycken A. Minus 50 inom den parentesen. Och så sen delat med. Och där skriver jag 25 minus A upphöjt till 2. Så där. Och då så tar vi och trycker enter där. Och då får jag minus 10 delat med A plus 5 där.